Och när jag stoppar en vante så behöver jag framförallt ett bra garn. Det ska helst vara samma. Det här är ull, då ska det vara ull, va? Och sen behöver jag en stoppnål. Så alltså med ett stort öga på så att garnet går igenom. Och så en sax förstås. Jag börjar med att trä fram och tillbaka över hålet. Och noga med att fånga upp lösa masker som kan finnas från stickningen. Trär jag som ett galler fram och tillbaka över hålet. Och sen vänder jag 90 grader och trär åt andra hållet. Och då tar jag varannan nålen varannan gång under garnet och varannan gång över garnet. Så att det blir som en väv kan man säga till sist. Nu är denna vanten fodrad och då är det lite knepigare. För då vill man helst inte sy in fodret i stoppen. Och sen får man vara noga med att gå lite utanför hålet också så att det inte blir glipor liksom och att det är för tunt. Man måste ut i den fasta stickningen. Det går ganska fort. Sen beror det ju på hur stora hålen är och hur mycket där eventuellt är kvar av stickningen. Det kan man ju, om man är uppmärksam så kan man ju börja och stoppa innan det går riktigt hål. Va? Det är mycket lättare då. Ja, men det, jag tror att det är hårt.